Varför måste folk titta på mig sådär? Jag hatar det. Hej, jag heter Rudolf. Jag tror att du känner mig. För att jag står och tittar på dig på kvällarna. Och jag står och jag får dig att sova. Vissa kallar mig för John Blund. Men jag heter Rudolf. Hej då! Hej, jag heter Rudolf. Jag tror att du känner mig. För jag står och tittar på dig på kvällarna. Och när du sover så står jag också och tittar på dig. Jag står och tittar på dig hela dagen också. Och jag tror att du tycker att jag är obehaglig. Men jag är bara din vän så du kan vara lugn.